Här ser ni då, har man hyrt in jättar som gör kanske en av de största questarna hittills i Bodaborgs historia. Det här landskapet motsvarar ju då i princip hela Valla. Och det här skulle ju ta jättelång tid om vi använde normala människor som arbetskraft. Varje sån där skruv väger ungefär 150 kilo.